Tack Martin. Jag sitter här i Skellefteå med en livslevande nyrakad kille, Thomas Forsman. Välkommen till Förnimmelse av Gud. Tack, tack. Thomas, du har varit med om någonting övernaturligt som hände för några år sedan. En förnimmelse av Gud. Kan du inte berätta lite mer om vad du upplevde för någonting? Ja, det var alltså en gång då vi var ute och fiska. Det var jag, min syster Stina och hennes man Gunnar. Vi var ute en natt, precis den tiden man ska ut och fiska. Och vi hade åkt till ett ställe som, ett favoritställe kan man kalla det. Vi har aldrig varit dit utan att få fisk. Vars var det här någonstans? I Storuman där jag kommer ifrån. Och det var en klarblå, alltså himlen var klarblått, vädret var perfekt, vattnet var lugnt, allting. Vi tänkte att ikväll kommer få mycket fisk som helst. Så ni får dit för att plocka mer en kasse fisk hem till frysen? Precis, det kan man nog säga. Alltid fisk. Det är 30 stycken ungefär som man kan få. Och till skillnad från alla andra gånger så fick vi absolut inget. Det var dött, riktigt dött. Det var en perfekt kväll, det var klarblått ute och inte ett moln och vattnet låg perfekt, allting. Men det var bara helt dött just den här kvällen. Mm. Och vi hade varit där några timmar på natten, rätt tid och allting sånt där. Då säger min syster liksom att, men Thomas, kolla, visst är det som två händer av moln där uppe? Vet, ibland man ser figurer och allt möjligt som det formas av. Glassbilar, stridsvagnar och Kalle Anka och allt vad det är liksom, som man kan se. Men just den här gången så var det två händer som pekade snett ner och två likadana händer. Men det var två händer mitt bland alla andra moln på himlen? Det var inget annat moln utan det var bara just de två molnen var det. Och inget annat på hela kvällen hade det varit heller. Utan det var bara de där två molnen som just var där. Och man såg tydligt att det var just två händer. Det var inte, kunde inte varit två nötknäppare eller två... Nej, det var riktigt två händer. Det var ingenting annat utan det var perfekt gjorda liksom. Mm. Och hur tänkte ni när ni såg de här händerna på himlen? Det första jag tänkte var ju verkligen att kastar jag hit, jag sa det till min syster också, att kastar jag hit nu snett ner till höger som de vill peka och så får jag en fisk, då vet jag ju direkt vems händer det. Då tvivlar jag liksom inte på att det är Guds händer som vi ser. Så jag kastar ut då just åt det hållet. De pekar liksom åt ett visst håll ut i vattnet där ja, ni skulle... de pekar som snett ner så här mot höger. Så jag, ja, men jag kastar ju som bara snett åt höger. Mm. Och direkt när jag då kastade, om man tänker vattenytan så här, så var det att när kroken kom ner så hann den liksom inte ta i vattenytan. Att fisken kom innan den hade tagit. Mm. Så det var fisken bara, ja, den bet på fast direkt. Och så man blev liksom först så här jätteschockad. Man bara stod och tittade så här och vi tittade liksom, jag och min syster tittade på varandra och bara förstod ingenting. Jag bara liksom sakta vevade in lite så här. Det var som tyst, inget sa som någonting först utan det var som så chockat på något sätt. Och sen när jag väl hade fått upp fisken och tagit loss den och liksom bara tänka efter, då sa vi som att visst var det två mål, det var ju som två händer. Så jag sa, ja men jag kastar väl dit igen åt samma håll. Och då blev det verkligen en sån här återupplevelse. Det var, kroken kom mot vattenytan så här och just innan bara switch, och det var exakt likadant alltså. Det var hur reagerar man då? Ganska chockad. Det blev alltså, då började jag mer alltså bara sätta liv, det liksom pirra i hela kroppen, man blir som hela, man blir bara galen. Och det här kopplar ni till att det var Gud som skulle ha visat någonting för er, vart ni skulle ha fiskat då, eller? Det var ju absolut det enda vi tänkte på. Vi sa ju det innan, att får jag fisk nu, då vet vi vem som händer det. Och nu när ni tittar upp nästa gång så gjorde händerna tummen upp då, eller? När jag hade vevat in fisken och liksom tagit loss den andra fisken och så tittade vi upp mot himlen igen. Då var det bara, då var det blått, lika blått som det hade varit tidigare. Då var, alltså allt var som bara borta. Fortsatte vi att testa. Mm. Men då var det liksom, då var det bara dött, då var det tomt. Och molnen var ju också borta. Det var ju, då var det bara blått igen, precis som tidigare. Mm. Men är det inte så att du formar molnen till Guds händer bara för att du är kristen? Vems händer skulle annars vara det? Thomas, vi tackar dig för den här förnimmelsen av Gud. Och Martin, över till dig i studion.